Dagar kvar till OS och vi ställer oss frågan, hur är det egentligen med Modostjärnan Peter Forsbergs OS-form? Ja, i kvällens sträckmatch mot Västerås i Rocklundahallen var Peter Forsberg tämligen anonym till en början. Mest bevakad av sina motspelare som vanligt. Men ibland visar han lite grann av sitt enorma register. Det är farligt, även om den passningen inte gick hem. Västerås hade det mesta av spelet och chanserna i första perioden. Det här är bra. Claes Lindblom hittar Mishat Farutino. Henrik Arsell lämnar ett ur. Plockningen på Alexej Salomatins skott är inte minsann dåligt. Kollegan i vikmålet, OS-målvakten Tommy Salo, hade inte mycket att göra. Skottet från Anders Eriksson. Målgavens utsida, det närmaste Modo kom mål i första perioden. Tommy Salo fick mer att göra i den andra. Lars Byström.